Det här är ju ett av de dummaste projekten som vi har gjort någonsin. Och det började egentligen som ett skämt i våran podcast Tappat som barn. Och egentligen skämtet var att driva med bilen Fiat Multipla, som är den fulaste serietillverkade bilen som någonsin har gjorts, alla kategorier. Men skämt går ju tydligen inte hem hos våra lyssnare, utan de tar det här på blodigt allvar. Så då skramlade de ihop lite stålar för att de ville se mig köra en Fiat Multipla. Sagt och gjort, på mindre än 24 timmar, jag var tvungen att stänga insamlingen för det höll på att spåra ur fullständigt. Så 35 000 samlade de ihop för att jag skulle köra Fiat. Så med de här 35 000 så tjackade vi då en bil för 10 000. Och då fanns det ändå 25 loppor kvar att leka lite med. Så, jag ska visa lite vad vi har gjort. Som vi behövde ha, det var ju fälgar och däck. De här XXR-fälgarna donerades utav Stanstech i Stockholm. Däcken då behövde vi ett par R-däck, och just i den här dimensionen så är det inte jättelätt att hitta bra R-däck. Men 59 North Wheels ifrån Strängnäs hade ett par liggande, eller en uppsättning liggandes. Så de är också skänkta utav 59 North Wheels. Och när man ska köra en sån här ful bil så måste man ju stänga in sig lite. DG Solfilm har tonat helt runt om. Och då menar jag helt runt om. Körde så mörkt det bara gick egentligen. Och en Multipla. De är ju grisfula från vanligt. De är så här bulliga och jävliga. Och då tänkte vi måste göra bilen ännu bredare. Så att vi började spekulera lite om det gick att skärmbredda. Vi har inte sett någon skärmbreddad Multipla förut. Vi gjorde riktiga plåtbreddningar såklart. Projektet började med att Victor Mortensson tog kontakt med mig och sa det att Linus, jag har en idé, vi skärmbreddar på riktigt. Och jag bara, är inte det mäckigt? Och så här, han bara, jo, men vi måste göra det. Så Mortensson har lagt grunden för breddningen. Och sen efter där så fick jag tag på en kille som heter Tony, som är världens bästa bilbyggare i mina ögon. I alla fall, ni ser vad han har gjort. Så han har gjort klart allting, flyttat breddarna lite grann så att de ska lira lite och matcha. Och sen har det spacklats, lackats och allting. Bilen ska tidsnog foleras. Så att tanken var att vi bara ska lägga en grundlack. Men Tony han gick all the way och har gjort en riktigt snygg lack. Så att nu börjar det bli lite om det är värt att helfolera eller om vi bara drar på en livery på sidan. Ja, och framsidan på just den här varianten är ju så fruktansvärt ful. För det sitter ju något plastkit från fabrik som är någon så här edition-variant. Så att de här Multipla människorna nere i Europa, de är helt så här, vad häftigt. Sidokjolarna och fronten, det skiljer sig då lite mot original-Multiplan. Så den är nedlackad och lite grejer. Och då tänkte vi så här, vi måste ju ha en splitter såklart. Så då har vi gjort en frontsplitter här med schyssta stag och grejer. Och om vi kollar ute på kanten här så, alltså ni ser, det är ju race rakt igenom. Så den här splitten har då Tony byggt från grunden. Jag skickade lite bilder och sen, ja det var fan inte ens mer än 24 timmar efteråt, så fick jag en bild på splitten. Han bara, duger det här? Så att han kan han. Sidokjolarna var ju lite special edition. Så de har vi behållit faktiskt i originalutförande. Vi har bara lackat det nu. Men sen har vi byggt på med de här svärden på sidor för att få den här raceiga utseendet. Så det här har Tony också gjort från grunden och bockat till. Även där skickar jag lite bilder och sen vips så är det gjort. Och i det här edition-paketet som jag pratar om så mycket, då är det med en takvinge. Så den här,
har jag också blivit erbjuden pengar nerifrån Tyskland. För att de... Det är tydligen hårdvaluta på fula Fiat-delar eller någonting. Men ingen racebil är ju komplett utan en riktig diffuser. Så det har vi ju självklart skapat den här. En så här enklare variant utav diffuser som alla, de flesta racebilarna har. Och sen börjar vi dividera lite med avgassystemet. Så jag vill ha dubbla utblås på båda sidorna. Så fyra pipor. Sagt och gjort. Här sitter det på plats. Det är även Tony som har gjort. Han har byggt avgassystemet och även diffusern. Som ni ser så är det ju lagom fitment på den här bilen. Det ska vara tight. Det var ett av de kraven jag hade. För det ska man ha på en racebil. Det är bara så. Så fram så sitter det K-Sport coilisar. Bak så sitter det universal coilovers som LMR hjälpte att skrapa fram. Så den är lite stum, men vad fan, det ska inte vara bekvämt att åka racebil, eller hur? Jag vill återigen passa på att tacka alla som har varit inblandade i detta dumma projekt, extremt dumma projekt. Allt ifrån podcastlyssnarna som gjorde insamlingen, till er som har varit med och byggt bilen och till er företag som har varit med och supportat allting. Stort tack! Följ kanalen, lyssna på podden så kommer vi alla få bästa dagen någonsin. Ta hand om er. Hej då!